Ja, jeg står her med den danske landstræner Janne Carlsson, og I er i gang med forberedelserne til VM. Og du er i gang med den tredje sæson som dansk landstræner. Hvilken udvikling er der sket i den tid, du har været dansk landstræner? Ja, det er jo lidt svårt for mig at sige, kanskje det som jeg tycker er tydeligast. Det er de her unge pojkarna som kommer op her, som er med exempelvis som Mattias Fom her nu og de her Team 18-killarna. Det märks att de har gjort ett riktigt, riktigt bra jobb på ungdoms- och juniorsidan. För de håller mycket, mycket hög kvalitet. Sen är det ju så här att de här som kanske är högaktuella för VM-spel utav de killarna som är på plats här. De är ju ute i miljöer nu som är 100% professionella. Men vad ska jag säga? De vet man lite mer vad man har någonstans. Men de här unga killarna, de imponerar på mig. Ja, nu mange af de spillere, som er her, de kommer jo nok ikke til at spille VM. Hvad betyder det, at der er den udskiftning? Ja, det er som det er. Det er som en virkelighed, jeg måste leve med. Det er som inget konstigt, utan så fungerer det i ishockeyvärlden. Og vi kan liksom inte jämföra oss med fotboll och handboll och alla de här bollsporterna, utan that's the way it is. Nu er det jo klart, du vil gerne have landsholdet på plads så hurtigt som muligt i forberedelsen til VM. Så må du håbe på en hurtig afslutning på DM-guldet. Ja, det hade varit det bästa för min skull, men jag tror inte det blir så. Det är fyra väldigt duktiga lag som är inblandade i de här semifinalmatcherna. Jag ska ju själv åka och titta på Esbjerg Sönderjyst ikväll, så det kommer att bli tufft. NHL-spelarna är alltid det stora tema för ett litet land som Danmark. Vad betyder det för Danmark att få NHL-spelare med? Ja, men det betyder ju väldigt mycket givetvis. Jag menar, de är ju inte i NHL för intet, utan de har ju kvaliteter som är lite utöver det vanliga. Så det är klart att det betyder jättemycket för ett sånt land som Danmark. Och jag hoppas att vi ska få hem ett antal från NHL denna säsongen. Hur många tror du där kommer med? Ja, jag hoppas definitivt på Lars Eller, Jannik Hansen och Nikolaj Ehlers. De tre hoppas jag definitivt ska kunna dyka upp. Vad är Danmarks målsättning till VM? Hur långt kan vi gå? Jag får se vilket lag jag har när pucken släpps i Moskva. Och det sista spörsmålet. Vad betyder det för ett land som Danmark att de ska vara VM-värdar om 2 år? Ja, jag tycker det är ett fantastiskt, vad ska jag säga, intressant uppgift för Danmark att få arrangera VM. Jag menar, det är ju en av de största idrottshändelserna som har varit i landet. Och framförallt så hoppas jag att det skapar mer ishockeyintresse i Danmark. Jag ser redan TV-utbudet på ishockey har ju ökat markant under bara de sista 2 säsongerna. Så ju mer medial uppmärksamhet vi får, för det är fantastiskt skoj att gå på ishockey, så det hoppas jag att många kommer upptäcka. Gott, men tack ska du ha, hela lycka med det hela. Tack så mycket.